som slåss för oss. Jag skriver själv mycket låtar och vill ju lära mig hur jag kan producera dem. På digitalt skapande kursen så håller vi på att spela in musikvideos just nu. Så då har vi fått välja en valfri låt och så gör vi musikvideo till det. Det är väldigt kul att lära sig jobba med olika digitala hjälpmedel inom musiken och lära sig spela in och kunna göra så. Vi spelar in. Vi håller på med live prodding, köra live. Man kan också spela in i studion som vi har, som vi sitter i just nu. Alltså jag kan ju använda det när jag spelar in hemma, om jag vill det. Jag kan även använda det genom att dela med mig det jag kan med andra. Och så får jag chansen här att utveckla mitt arbete när jag lämnar saker också. Jag tycker om att spela in och mixa och så. Och skapa liksom. Gillar att vara kreativ. Man får både digitalt skapande och musikproduktion. Så då kan man bland annat få lära sig om hur man gör musikvideos och även göra egen musik. Mixa spår tillsammans till en färdig låt och även att få experimentera så pass mycket med. Jag kunde inte alls mycket om musikproduktion när jag började här. Och nu ska jag sitta och kan en hel del. Och vi har jobbat med mycket program som Logic i datorn och ja, det hade jag aldrig jobbat med innan. Men nu börjar det bli bra, tycker jag. Karl, den bästa skolan enligt mig. Fantastisk stämning och härliga lärare, härliga elever. Och man blir verkligen uppskattad om man lär sig jättemycket.